Nu kör vi YouTube. YouTube! När ni tittar på det här, tumma upp videon på YouTube. Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Och glöm inte Kevster under Supporter Creator innan det är nytt Battle Pass. Glöm inte använda mig. Idag när ni spelar Fortnite ska ni Kevster. Tack så mycket. Aldrig. Oh, vågar man stå här uppe dock? Hey, kom, vi sätter oss med de här, Kevin. Oh, nu, oh, tyst! Hey. Tyst! Nu är vi tysta! Det är ett djupt hål. Nu är vi tysta. Hoppa ner, John Lid. Nej, hoppa inte ner. Okej, kom upp igen. Vad händer? Nu kommer jag vara tyst. YouTube, ni som tittar på det här, glöm inte att använda mig under Support Creator om ni gillar det jag gör. Det är viktigt att vi tjatar som fan. Det är viktigt, och ni är på streamen också. Innan ni köper Battle Pass, glöm inte er broder Kevster. Och nu börjar det. Vad händer? Här på min sida. Det var en, två. Städer kommer paja, jag kollar det. Fem städer kommer paja, jag kollar det. Tack lunch. Krascha inte nu spelet. Kom igen. Fyra. Fem. Fast det där ser inte ut som bomber. Det där ser ut som pelare. Kolla här nere i vattnet. Här, under. Inga zombies! Inga zombies! Wow! Okej, Adels är borta. Vad gör vi nu då? Vad händer nu? Det kommer upp. Vad händer? Åk med den. Vad händer? Vad händer? The device. Jag har laggat. Karusell. Vi står på den. Det är nog inte så jävla bra. Här, där nere då. Det är inte... Det är inte bra att stå på den. Det är rätt. Och jag lyser. Vi sitter fast. Varför kan de hoppa? Vi kan inte hoppa. Vi... nu! Kolla, vad händer nu? Vad händer nu? Dubbla. Städer kommer paja, jag svär. Jävlar. Kan gamla karta komma tillbaka? Nej. Hej. What? Vad är det som händer? Vi är inne till att jobba någonstans. Vad är det här? Det har inte kraschat än. Vad händer? Hallå ja? Det regnar.
igen. Det var allt. Det hände ingenting. Det hände ingenting. Såg du skärmen? Åh! Nej! Aj! Vad... Händer det något mer eller? Det hände ingenting. Nu händer det något igen. Oh, nu händer det något igen! Okej, telefon igen. Ni missade ingenting. Janice, dial the resonance actuator to 7.2. Now, please. Yes, right now. I'm on it. Hade det slutat så hade det varit jättedåligt. Det måste hända mer grejer, eller? What does that mean? Must be connected to the loop. There's no way we could have predicted that it would react this way. At this... Nej, det är vatten. Ser du allt vatten utanför stormen? Ja. Aj! Allt har gått sönder. Kolla upp! Nej, men hur ska det kunna vara en vattensäsong? För man måste ju kunna bygga för fan. Det är ju jättejobbigt att skjuta när man simmar. YouTube. Tänk så kommer hajar och äter upp dig. Inga hajar, jag gillar att hajar. Det här ser fräckt. Ja, how long do you think it'll hold? Good. Good. Everything is starting to stabilize here. Nothing top secret. Oh, Jonesy, vi sparkar ansiktet. Sparka han. Slå han, baxa. Hear me? What? Hear me? Vad händer? Nej, vi drar! Vad händer? Nu ska vi dit, kolla! Vågar man ta? Om eventet är slut... Nej, jag hoppas inte eventet är slut, för då är det jättetråkigt. Och nya säsongen om 2 dagar, så det här lär inte vara nya kartan, bara det här lilla. Det kommer nog vara så här tills nya säsongen. Hans sak håller upp vattnet så att vi inte blir träffade. Men vad det här? Men så här kan det inte vara i 1,5 dag eller? Vad händer om man glider in i vattnet? Nej. Men jag tror det här är enda modet man kan köra. Du simmar i vattnet. Fast det är en storm. Du simmar. Fast det är en storm. Du simmar upp och ner som du vill. Fast det är en storm. Vad är det som händer, YouTube? Chatten. Du kommer vara så här i 2 dagar nu. Så här kan du inte vara imorgon. YouTube, ni som tittar där på Twitch, tror ni på riktigt att vi kommer behöva spela 50 mot 50 en hel dag eller? Det är inte 50. Men vadå, är eventet slut nu? Ja, jag tror det. Ja, det är det. Så här kommer det vara en alltså, eventet var ju coolt, men det var inte så coolt. Vad tycker ni? Kan ni kommentera det under vad ni tyckte om eventet? Ja, det där är bara slut. Kommentera vad ni tycker om eventet, för att det var ju coolt det lilla som hände. Alltså, det här är ju topp 5 av event i alla fall. Nej, det hände för lite grejer och sen det här. Vattnet är zonen. Ja, jag fattar att vattnet är nog zonen nästa säsong. Nej. Så, eller? Alltså. Det kan vara det. Hur fan ska man skjuta då? Hey, ska vi testa då? Ska vi lämna till lobbyn? Är det någon som har lämnat till lobbyn? Jag gör det. Ja, zonen kommer nog vara vattnet nästa säsong. Du får lämna först. Jag har gjort det. Jag kollar. Nästa säsong kommer nog zonen. Så kommer nog zonen vara vatten. Så kan det ju vara. Men hur ska man kunna spela competitive? Man kan bara köra the device. Ja, men tror du det är färdigt då? Men... Ska vi testa gå in på en ny, eller jag tror vi bara kommer hamna i samma, så kan det här är det enda man kan köra i den här dagen, imorgon och idag.
Youtube, har ni tittat så här långt så vill jag att ni tummar upp den här videon, kommentera vad ni tyckte om eventet, klicka på prenumerera och klicka på den klockan, pusha mig upp till 100 000 prenumeranter. Vi är skitnära. Och glöm inte nu, det är en ny säsong, Twitch och Youtube, det är en ny säsong på onsdag, på riktigt. Ny säsong på onsdag, innan ni köper Battle Pass, glöm inte att skriva in Kevster under Support Creator. Det hjälper mig svin mycket och det kostar ingenting. Så vill ni hjälpa mig, glöm inte att skriva in det idag, eller imorgon, eller på onsdag. Och förnya det varannan vecka så blir jag jätte, jätte, jätte tacksam. Hashtag Epic Partner.